I'm so
till sommartorsdagarna. Den allra sista i år har gått ruskigt fort. Och det är 29:e året i rad som staden och näringslivet bjuder oss alla på sommartorsdagarna. Bara det är ju värt en varm applåd, eller hur? Helt gratis, världens bästa arrangemang mitt i våran stad Borås. Sarit Monastyrski heter jag, finns med er och guidar er genom den här kvällen. Och vill ni ha lite extra koll på vad som händer bakom den här scenen, backstage, så har vi våran backstage-reporter Moa Lindqvist. Och ni hittar allt som hon gör på våra sociala medier. Sommartorsdagarna på Instagram, Facebook, Twitter och Snapchat och allt det där. Ni har en bättre koll på vad jag har. Det finns där. Men nu är frågan, vem väntar ni på? Det måste höras ända bak. Vem väntar ni på nu då? Vet ni vad? Efter att han har varit här på scen så kommer det att han att signera vid sidan av scenen. Det som ni behöver tänka på är att han gör det fram till klockan 20:00. Där bryter vi kön. Jaha, nu måste vi elda upp den här publiken lite grann. Ska ni ge er en varm applåd? Och så ropar ni till oss det allra högsta ni kan nu då. Don't know how it didn't seem we are meant to be.
Sommartorsdag. Jag tänkte att vi skulle ta och minnas tillbaka lite grann till 1968. Det är svårt att tro, men det är 50 år sedan. 1968 på Solbackens fritidsgård. Jag vet inte om det säger er någonting, men det är nuvarande Rockborgen. Då träffades några av de här herrarna som jag har bakom mig, och så bildade de rockbandet Truck. De ska få underhålla oss en stund framöver nu. Ge dem en riktigt, riktigt varm applåd. Tack så mycket. Thank you.
Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Ska hälsa alla boråsare som kommer ut idag på torget att titta på Sveavägen. Varmt välkomna till Stora torget denna allra sista sommartorsdag i år. Det ni ser bakom mig, ja, det måste vara världens vackraste kör, tror jag. Är de inte fina? Vidavärlden kallar de sig för, möten människor, musik och mångfald. Och det här är en internationell kör som har intresse för musik från just då hela världen. Man sjunger också bland annat sånger som kördeltagarna har burit med sig från sina hemländer. Och den här kören, det är ett samarbete mellan Folkuniversitetet i Borås och Borås stad. Nu, ge dem en riktigt, riktigt varm applåd. Här är de, Vida Världen.
Hej. We are in bad man, dem a camouflage. Have you ever seen a killer kill a shadow down? Sitting at your yard, picture now your dirty jars. Too stuck in your fucking heart. A witch league, dem a play, dem a jungle ball. See the elbow kill everybody before sick and half. All when you fight, like you keep it, you don't stand a chance. You are your party man, friend, dem a pan a dance. Here's striking, rife in the lies. Dem gunshot your eyes, your spice. You knock up a cat, you get up, you're frightened. Sting like a cycle. Kick off your shoes when shot bite you. Me blast you, me light you. Like I a fish, not a bite. Left them to the ground, God, they will like you. Fuck, you never shall you. I so you better be in a coffin and a church and a bite. Which night, them a play, them a jungle balls. Thank you.
mia, mamma mia. Nästa låt, den kommer från 60-talet. Jag vet inte exakt vilket årtal under 60-talet, men låten heter Wonderful World. Den ska Sandra få bjuda på.